Hej och välkomna till avsnitt 16. Idag så ska vi uppgradera bakbromsarna och byta till nya handbromsbackar. Jag har märkt att någonting har varit lite lustigt med handbromsen den senaste tiden. Dels för när det har varit minusgrader så har det högra bakdäcket frusit någon gång. Det kasade ut från uppfarten så jag märkte att någonting verkligen var fel. Så jag har smörjt upp den, masserat upp den och spänt lite, men det har inte riktigt hjälpt. Det funkade ett tag. Men nu är det någonting som är vajsing igen, så innan jag kör in till besiktningen så vill jag få det helt 100. Så jag har varit en sväng på G-Tech igen och fixat lite nya skivor och belägg och handbromsbackar. Det som det blev bak då, det är ju borrade skivor. Solida, ingen uppgradering där, annars kan man ju uppgradera till Aeron som är 300 mm bak och ventilerad skiva, men jag kör med original bak. Jag räknar med att Turbo X-bromsarna fram tar upp det mesta av stoppkraften. Så det blev ett G-Brake-set med borrade skivor som sagt. Sen en uppsättning med de här härliga pinnarna som håller fast handbromsbackarna. Det ska bli kul att sätta dit dem. Sen lite handbromsbackar och nya G-Brakes-belägg. Så där är jag på översteget med att hissa upp bilen och ta av hjulet. Det känns som ni har sett tillräckligt i mina tidigare videos. Här har vi då bromsskivan och oket då. Ordningen är ju egentligen, medan handbromsen fortfarande är dragen, så lossar man på den skruven som håller fast skivan. Sen släppa på handbromsen så att skivan är lös. Precis som jag visade i den tidigare videon så kan man justera handbromsen inifrån kupén via handbromsvajen. Eller så finns det ett hål här i skivan som man med en liten mejsel kan skruva på och på det viset spänna. Det ska jag visa mer av senare. Men det viktiga är att släppa så mycket som möjligt på handbromsen så att den inte ligger an. Så att skivan går fritt. Den ska gå väldigt löst för att man ska få av den. Speciellt som den här då, om det är en lite äldre skiva som har gått ett tag. Handbromsbackarna har ju legat emot här och slitit. Så oftast har det slitits ett spår invändigt. Men man börjar med skruven i alla fall. Och då är det en T30 Torx. Ett tips där är att sätta in den ordentligt. Ge den några rejäla knuffar. Då släpper oftast lite spänningar och sånt som är där i. Plus att man får ett riktigt bra grepp med Torxen. Om man bara sätter in den och drar så är det lätt att man börjar runda den. Då måste man borra ur den. Det blir väldigt jobbigt det hela. Så den här har jag förlossat lite för att se så att det gick. Sen för att göra det här snabbt och smidigt så tänkte jag att jag skulle plocka loss okollaren, de bultarna som håller okollaren, och lyfta loss hela oket istället för att plocka loss det del för del. Så då är det 18 mm hylsa eller ringnyckel, vad som passar bäst just där man ska skruva. Bara lägga oket bakåt åt sidan. Nu kommer ju det som är spännande. Om det har grävts en riktig grop här inne så går det ju inte att få loss skivan riktigt. Du ser, den snurrar ju rätt så fritt.
det är fortfarande inte helt hundra. Som ni kan se, inte den fräschaste skivan. Riktiga gropar i bromsytan, eller anläggningsytan. Och där handbromsen har gått är det ju ser ut att vara ett par millimeters djupt spår liksom. Det är inte konstigt att det har varit lite problem. Här är den som man justerar på då. Den här rackaren där. Det är den man kan spänna på sen. Nu ska vi plocka isär det här. Sen på med nya skivan. De här spännarna och bromsbacken och det är ju det som man får med nytt. Samma de här låspinnarna och det. Så det är viktigt att hålla koll på lite vad man får med i satsen. Så innan man plockar loss någonting så är det ju ett hett tips i alla fall att ta lite bilder. Så man ser hur det satt sen innan. Den här spännaren, den får man inte med någon ny, så den är viktig att ta vara på. Steg ett då, få igenom de här pinnarna från baksidan. Det är rätt så trångt, men det går om man bara får in spetsen lite, så knackar jag lite med en mejsel på baksidan. Och sen hamrar det precis det sista där. Så som sagt, pinnarna är helt raka och intakta, men man får med lite våld pilla in dem. Jag ska försöka förklara lite för steg för steg här. Den första bromsbacken och låspinnen är på. Det är ju egentligen bara att se till så att man sätter bromsbacken åt rätt håll. Sen på den här sidan här. Jag vet inte om det är så lätt att se. Man kommer inte åt med fingret och håller åt på baksidan mot den här pinbulten. Det går på andra sidan. Men på den här så är det enda sättet som jag har kommit på är så här. Och alltså, jag ska försöka demonstrera. Jag satt med foten för att hålla fast den här. Och sen båda fingrarna för att pressa in den här och vrida den rätt så att den kommer på. Det här är sjukt psykiskt krävande alltså. Det gäller att ha tålamod för att sätta ihop den här. Så nu ska jag fortsätta med andra sidan där, men av anledningar och psykiska skäl så filmar jag inte hela förloppet. Men jag ska visa sen efteråt hur jag gick tillväga i alla fall. Så där har jag fått på båda fjädrarna i alla fall. På låspinnarna där, eller de som håller fast bromsklossen. Jag gjorde samma här. Tog tången och höll fast den. Samtidigt som jag tryckte fast den med fingrarna här och snurrade. Det gick faktiskt bra mycket snabbare på den här sidan än på den här sidan innan jag hade fattat hur man skulle göra. Nästa steg då, så har jag trätt i den här fjädern nederkant, flyttat rätt så att de sitter ungefär där de ska, bromsbackarna. Så nu är det kvar att montera den här spännaren som ska sitta här uppe och sen fjädern däremellan.
Sådär, nu sitter den faktiskt ihop och på plats. Det som man kan göra nu då, medan man ändå ser allting, det är ju när skivan sen är på plats så ska man ju spänna den här. Då kan det vara bra att lista ut vilket håll som är som man spänner åt. Och det är neråt i det här fallet. Så då får man komma ihåg det att neråt så spänner man ut den. Så gäller det att få samma spänn på båda sidorna då. Nu är det bara att slänga på nya skivan. Se till så att det är rent runt centrumet. På den här så var det inte alls gravrost i samma utsträckning som det var på de fram när jag bytte till Turbo X-bromsarna. Så här nöjer jag mig bara med stålborste. Har vi då nya borrade skivan mot den gamla mögliga. Det ska bli riktigt skönt faktiskt. Sitter det nytt runt om. Så då har vi fått på skivan och allting verkar vara rätt så långt. Då är det dags att trycka i de nya beläggen. Jag kan visa de gamla här lite. Utsidan var ju rätt så hyfsad. Anläggningsytan låg på i stort sett hela. Däremot på insidan så ser man ju att det har varit en kant och det har varit snedslitet och konstigt. Sen de nya beläggen då, de är ju en slits i mitten och sen fasade kanter för att undvika skrik och så vidare i beläggen. Plus hålla det rent. Det har väl lite kylande effekt också. Det gick tyvärr inte riktigt så smidigt som jag hade tänkt med att trycka dit bromsbeläggen. Så jag får köra på det gamla hedliga viset och plocka isär oket. Montera hållaren först. Och vips, så var andra sidan klar också. Riktigt fint. Den andra sidan, om vi säger att den första sidan tog 2,5 timmar på grund av strul och filmning och så vidare. Så tog den här knappt en timme och det gick väldigt smärtfritt. Så ja, jag antar att det är en vanesak att man sätter de här små knepen, liksom alla tips och tricks när det gäller att få dit handbromsbackarna. Det var ett befogat byte. Så här ser gamla skivan ut på baksidan. Så det är helt sjukt. Den måste ha suttit väldigt länge alltså. Inte mycket till anläggningsyta och väldigt snett slitet. Framsidan är ju ja, hyfsat. Inte helt katastrof i alla fall, men långt ifrån bra. Så nu är allting monterat på bägge sidorna. Det vi ska göra nu då, det är att justera in handbromsen. Och det gör man genom att spänna på den här lilla spännhylsan, eller vad man ska säga, skruvförbandet som sitter där i mitten. Och den ska ju alltså neråt på den här sidan. Så gäller det nu, nu snurrar den ju rätt så obehindrat skivan. Det vi ska göra då är att man ska skruva åt den här tills det precis börjar ta emot lite lätt. Den ska inte snurra riktigt så här lätt. Så att det är samma på båda sidorna. Sen kan man spänna lite in i kupén, men kupén, handbromsen ska vara helt nedsläppt. Och så ska vi spänna upp den tills det precis börjar nypa lite. Eller nypa. Det ska vara väldigt löst helt enkelt. För annars
får man motstånd och hög bränsleförbrukning och högt slitage. Så lite lagom är det som gäller nu. Tjena! Det är sällan saker och ting går som man har tänkt sig. Jag ska berätta lite varför. Jag började med att justera handbromsen och allting verkade frid och fröjd. Ställde in skivan som jag pratade om innan. Gick in, drog i handbromsen ett par hack. Tills det tog emot, gick och kände på skivan. Gick lite löst fortfarande, drog den max. Perfekt tänkte jag när jag satt den. Gick ut och kände, helt stumt. Sen släppte jag ner handbromsen. Det var liksom helt löst, inget motstånd i de nedersta hacken och sista biten. Den var helt slapp liksom. Så gick jag bak hit. Kollade på den här expanden och den hade ju inte gått tillbaka riktigt. Den här som bromsvajen sitter i. Den här sitter ju in så hänger bromsvajen här. Och sen sitter det en sån här returfjäder. Så när man drar handbromsen så dras den upp och handbromsbackarna expanderas, går ut och trycker emot skivan. Handbromsen ligger emot. När man släpper handbromsen sen så ska den här fjädern dra den tillbaka till utgångsläget så att handbromsbackarna inte ligger emot. När den här var helt tillbakadragen i läge så var det inget spänn på den här fjädern överhuvudtaget. Den är ju väldigt gammal och den här expanden, den ska ju kunna röra sig men den här är helt solid. Så jag fattar inte hur det kan ha funkat överhuvudtaget. Men den är helt solid, alltså den rör sig inte en millimeter. Den är helt ihoprostad. Tittar man på den här då som är en helt ny så är det liksom, du kan ju dra den hur enkelt som helst liksom isär. Samma returfjädern om vi jämför den gamla med den nya som jag har köpt nu då. Så är det en viss skillnad i dem alltså. Det är inte jättemycket längdskillnad med de där millimetrarna som det är på fjädervarven. De gör sitt alltså så att den verkligen sitter i spänn tillbaka och inte bara hänger där för hängandes skull. Så nu ska vi sätta dit den. Jag har redan gjort det på andra sidan. Så mina förhoppningar är väldigt goda att det är det här som är problemet. För vajern är det inget fel på utan det är de här som är helt ihoprostade. Så vi sätter ihop allting så får vi se hur det går. Så där var allting ihopmonterat igen. Tänkte jag skulle visa lite i detalj hur den sitter där. Det är inte lätt att se men... Sitter med en spännfjäder där så sitter den emellan. Sen på baksidan som jag pratade om då. Sitter den här returfjädern. Sen på andra sidan där så kommer den ut på baksidan. Vajern håller fast den. Så nu ska vi bara sätta på skivan. Montera tillbaka oket. Och sen justera igen och sen dra i handbromsen så vi hoppas att det lirar. Nu ska vi se om det har blivit skillnad på spaken. Än så länge är det inte åtdraget än. Men vi försöker sätta upp den en 2-3 snäpp. Där är den här. Sen känna på skivan. Redan tagit. Bra spänn på fjädern. Vajern är spänd.
är samma på den här sidan. Det gick det att röra fortfarande. Nu har jag justerat båda sidorna och inne i kupén lite grann. Så nu är den inte dragen. Snurra fritt på båda sidorna. För att justera här inne då. Så sitter det en liten justerskruv här. Som jag drar den till. Första, andra, tredje. Som ni ser, justerskruven är rätt så högt upp. Det man behöver är en lång 10 mm hylsa. Och den sitter så lätt så den går att skruva för hand. Nu har jag justerat in den så jag tänker inte skruva mer på den. Som sagt, nu är den i tredje snäppet. Det finns ju många hack kvar. Redan vid tredje så låser det i med att de är helt nya. Det var allt för det här avsnittet. Jag hoppas att ni gillade det ni såg. In och lägg en prenumeration för att följa kanalen. Tipsa vänner, bekanta. I nästa avsnitt så kommer vi dra igång motorbygget. Jag vet att det är många som har väntat på det, men nu är det äntligen på gång. Så vi ses väldigt snart igen. Ha det bra så länge.